Nu ska vi titta på hur man gör en uppställning med multiplikation där man har ett ensiffrigt tal och det andra talet här består av flera siffror. Då ställer vi upp så här. Och så börjar vi till höger med entalen här. 5 gånger 3 är 15. Men vi kan inte skriva 15 här utan vi skriver bara entalet, alltså femman i 15. 1 hamnar här som något vi kallar för en minnesiffra. Den ska vi använda i nästa steg. 5 gånger 6 tar vi sen, det är 30. Och nu lägger vi på den här minnesiffran, då blir det 31. Eftersom det är en etta där och 5 gånger 6 var 30 plus den här ettan, det blir 31. Men samma sak här, vi kan inte skriva 31. Utan vi skriver entalet på 31, alltså ettan. Och så stryker vi den som vi använt den. Och då får vi sätta en 3 som ny minnesiffra från 31. Där var 3 i 31 och där var ettan. Och sen tar vi den sista. 5 gånger 4. Och 5 gånger 4 är 20. Och så måste vi lägga på vår minnesiffra som var 3, alltså 23. Och nu skriver vi ut den, för det var sista steget. Då kan vi skriva ut hela. Så svaret blir alltså 2315. Vi tar ett exempel till. 7038 gånger 6. Vi skriver upp precis som vi gjorde innan. Så här. Och så börjar vi från höger med entalen. 6 gånger 8 är 48. Och då hamnar 4 som minnesiffra och 8 som är entalet. Hamnar här. 6 gånger 3 är 18. Och så måste vi lägga på minnesiffran 4. 18 plus 4 är 22. Då blir det en 2 där. Och en 2 som ny minnesiffra. 6 gånger 0 är 0. Men vi hade ju minnesiffran här 2. Så vi måste lägga på 2. Och 6 gånger 0 är 0 plus 2 är 2. Då blir det en 2 vi skriver här. Och nu behöver vi ingen ny minnesiffra. Eftersom det bara blev 2. 6 gånger 7 är 42. Och eftersom det är det sista steget vi gör, då kan vi skriva ut den. Då blir det ingen minnesiffra det. Och svaret då blir 42 228.